I 40 år har jag valt att leva här ute. Och jag har ju klarat mig väldigt bra, faktiskt. Så jag tar det lugnt. Ingen ska få komma och störa oss. Jag vet att vi inte är många och att vi är i underläge. Men det sitter inte i fysiken eller hur många vi är. Hör skickar det då. Jag sitter här! Jaha! Här kommer den största förloraren av alla, säger jag. Jag förstår inte varför jag ska vara en gorilla för. Det här är bortombyns IF, jag menar hälften av bortombyn är så dumma som inte ens vet vad en gorilla är. Vad är det där? Ta skydd! Ta skydd nu! Herregud, vi måste tänka på barna. Tänk på barna. Ja, men det är det jag säger. Vi måste tänka på barna. Tänk på vad jag gjorde med våran älg. Ingen dålig kaliber på den bössa. Ja, just det. Vänta bara tills jag får tag på den. Så ska dängen och banken ner. Wow. Beväpnar du? Ser vi oss ut på jakt? Kom nu, så ska vi leka. Vad är det för något? Sluta er och förvara! Jag gör mitt bästa! Kom det med från rutan för helvete! Jag kan inte köra snabbare! Fick du rocken? Sugen på gammal sekund. Vad fan säger du gubbi eller? Vill du smaka på kedjan eller? Apricot! En apricot till! Nelson!